Filippa sitter i bilen nu på väg hem. Har varit på posten för att köpa grejer så jag kan skicka iväg paketet till er, som jag vet att ni har längtat efter och som jag har varit jävligt svarade med. Så det är det jag gör nu. Så ses vi snart igen när jag är hemma. Hej igen. Jag är hemma nu i mitt rum och precis fått ihop den här superstora lådan. Det var ett rent helvete, om jag får säga så, att få ihop den här. Så jag kommer skicka iväg det i den här. Helt enkelt. Det är för max 20 kilo så att jag hoppas på att det räcker. Jag vet, jag har inte vägt det här, men det väger helt klart ganska mycket. Alltså jag har lagt allting i en strumpa och den är jäkligt tung, kan jag säga. Så att jag ska börja paketera ner örhängen och sånt i såna här enkla fryspåsar så att det inte ligger och skramlar i paketet. Så ingenting går sönder förhoppningsvis. Och sen kommer jag säkert, jag tror att det var någon glasgrej, jag vet inte om det var det, men alltså ömtåliga, alltså riktigt ömtåliga saker, om det fanns något sånt. Tror det. Så paketerar jag in det i typ så här tidningspapper eller i värsta fall toapapper. Inte använt, I promise. Så det är det jag ska göra nu. Mitt rum är skitstökigt och sen tänkte jag imorgon när det är bättre ljus så spelar jag in vem som har vunnit. Jag ska räkna ut, först ska jag skriva ner alla era YouTube-konton på någon lappar eller om det finns någon speciell hemsida och så kommer jag dra slumpvald vinnare. Jag bestämmer absolut inte vem som vinner. Gud vad anfört jag är, sprungit från de här jäkla trapporna på vår lägenhet. Ingen hiss. Sen ska jag, alltså ni får typ kommentera här nere om ni vill att jag ska räkna ut ungefär vad liksom priset totalt har kostat att köpa in. För jag tror att de flesta pris, eller vad heter det? Kvitton. Jag har typ de mesta kvittorna kvar. Och sen sitter det en massa prislappar på. Så om jag, frågan är, ska jag dra bort dem eller vill ni ha kvar prislapparna på grejerna? Jag vet inte riktigt, men det var ju typ det jag skulle säga. Jo, jag kommer säga det i videon där jag lottar ut vinnaren, eller vad du nu säger. Gud, jag kan inte prata det, någon fel mig. Men då är min fråga om den som vinner kanske har lust och inte vill jag spela in en video när ni öppnar det. Eller ta en bild så att jag kan visa på min kanal att faktiskt någon har fått grejerna så att det inte är så här. Jo, ja, du lurade mig där. För det gör jag inte. Jag måste be mig ursäkt för att det tar lång tid. Jag kanske sa det i början av videon, men jag har haft sjukt mycket att göra de här dagarna. Faktiskt. Och det har bara varit kaos. Jag vet inte ens, ja, ni kan se mitt rum. Jag praktiskt taget kliver på mina kläder på golvet. Nu går jag in på ett ämne jag inte ens ska prata om, men det är det. Jag ska sätta igång med det här nu och räkna ut vad det kostar och allting och börja packa ner. Så ses vi imorgon med en utlottningsvideo. Se vad det är. Hej då. Så nu skriver ni lite slarvigt på allting som är med och vad saker och ting kostar. Allting ligger lite hullrumbuller här nu och jag ska väl sätta igång och räkna ihop tills morgondagen. Och jag kan säga så här att det är ganska mycket. Så nu har jag fått ihop den här jäkla lådan. Jag kan säga att det tog lång tid innan jag förstod hur man skulle få ihop den. Även fast det sitter en, ah, skitsamma, det sitter en beskrivning bak på den hur man får ihop den. Men det gick åt helvete till en början. Jag har precis, eller ja, precis. Nej, jag kan inte prata. Sådär, förlåt. Se om jag får det här att stå kvar locket, tänkte jag. Så, jag fick den här av mamma. Det är en sån här grej som man lägger i för att hålla koll så att allting inte flyger iväg som, ja, like crazy bananas. Och nu har jag packat ner allting i små fryspåsar. Till exempel de här ljusen ska jag tänkte lunda typ toalettpapper eller någonting runt så att inte glaset går sönder. Sen tänkte jag alla naglacken som ligger en påse ska fixa så att inte de heller går sönder. Det ligger lite ögonskuggorna från Gina K tror jag ligger i den där påsen. De ska typ tejpas ihop så att de inte åker omkring i påsen och typ går sönder. Så det är lite småfix kvar och sen vet jag inte om jag ska försöka tejpa fast här i lådan så att det seriöst inte åker upp och ner överallt. Så det är ganska mycket ändå.
kvar att göra. Men som sagt så kommer videon upp imorgon. Jag tänkte spela in den då. Och så avgör vi vinnaren. Och sen så är det väl bara för mig att gå till posten och posta iväg det här. Så att nu vet ni i alla fall att det är på G. Att jag för en gång skulle ha tagit tag i det. Ja, det var det. Så att jag ska återgå till mitt nästa projekt som är i en annan video som jag också håller på med nu. Så har ni lite saker att titta på. Men jag vet inte när den kommer upp. Men det var nog allting för den här videon, antar jag. Okej, det var allt för den här videon i alla fall. Så ses vi i nästa. Och jag har precis kletat ut allt smink i ansiktet och ser ut som Einstein. Jag skojar, men vi ses i nästa video, så hörs vi då.